Då kommer vi hem vid 7:30 då. Då får ni ha det så trevligt då. Pappa sa jag skulle få söra. Ja, gör det. Ta det bara försiktigt. Nej, det behöver det faktiskt inte vara. Sen 2008 har det funnits ett hjälpmedel här i Gottskärshamn som gör att den som har något funktionshinder och svårt att komma i en båt kan komma ut på havet och verkligen njuta av havet. Liften är mycket enkel att använda och rätt och slätt en vanlig personlift monterad under bommen på en segelbåtsmast. Personalen i sjömarken här i Gottska ger dig goda råd när du vill låna liften. Det är uppskattningsvis 2 miljoner personer som njuter av att vistas på sjön i vårt land. Men liften ökar nu tillgängligheten, något som vi ser som en mänsklig rättighet.